kompisar som bor där. Jaha, okej. Okay. Mm. Var bor du någonstans? Jag bor i Linnéstan. Jag bor ganska litet, men jag vet inte, man ska inte klaga direkt. Det är ändå hyfsat centralt. Mm. Så att det är ganska bra. Men då går du ut mycket. Ja, fast alltså, det finns inte så många roliga ställen i Göteborg. Så att, nej, det är fan så alltså. Man går omkring och så känner man det är inget ös liksom. Ja. Jag är jävligt sugen på det nya stället, Terrassen, som ska öppna. Det känns jävligt fräscht. Det kan jag säga. Det är riktigt fräscht. Väldigt rent och snyggt. Har du varit där? Ja. Fick gå för i kön också. Men vadå, har de öppnat redan? Det har de. Karin. Gick upp och körde body shots. Fast alltså, det låter jättekonstigt. För jag känner han som har det stället. Och de ska ha premiär nästa helg. Ja. Förlåt, jag måste bara ringa och kolla med honom. Varför jag inte fått någon inbjudan. Det låter jättekonstigt. Jag skämtar bara. Va? Jag skämtar bara. Du skämtar bara? Ja. Ja, hej Marcelo. Hej. Jo, det är bra, tack. Ja, nej, jag hade en fråga till dig egentligen, men nu var det inget längre. Nej. Ja. Ja, men vi syns nästa helg. Ja, jag kommer. Okej. Okay. Hej. Ja.